En majoritet av svenskarna vill förbjuda tiggeri enligt en ny undersökning gjord av Novus. Ola, vad tror du att detta skulle innebära? Varsågod, ta plats på scenen. Ola Söderholm. Svenskarna vill förbjuda tiggeri, men hur? Det är svårt att skriva en sån här lag eftersom att tiggeri är att be om något. Ska man göra det kriminellt att be och få någonting? Eller är det bara i vissa fall? Vilken typ av tiggeri är det som ska vara olagligt? Är det kyrkans kollekt? Är det musikhjälpen? Är det feströkare som aldrig har egna cigg? Släng de asen i fängelse. Nej, vi vet alla vilka tiggare det är som provocerar. Det är de här från Östeuropa som jag har sett utanför mataffärer. Folk gillar inte dem lika mycket som de här gamla, goa, hederliga svenska tiggarna. Utan det här är något nytt. Det är tydligen ligor av bedragare som tigger. Jag har haft lite svårt att förstå hur tiggeri kan vara bedrägeri. Alltså, på vilket sätt blir man blåst? Hon bad mig om pengar, jag gav henne pengar. Helvete, jag gick på det. Men det är i alla fall den här gruppen som är problemet. Och hur skriver man då en lag som kommer åt just dem, om det nu är det man vill göra? Moderaterna på sin partistämma i höstas beslutade att de ville utreda om det går att förbjuda det organiserade tiggeriet. Man definierar alltså som det organiserade tiggeriet. För vi vill bara ha oorganiserat tiggeri i Sverige. Människor som springer runt och tigger helt planlöst. Det är lagligt, bara det är oorganiserat. Vi vill bara ha tiggare som inte får ihop livspusslet. Så frågan kvarstår, exakt vad är det de här tiggarna gör? Vad är det de gör som vi kan förbjuda? När jag googlade runt på det här så hittade jag en finländsk artikel som handlade om de rumänska tiggarna som finns i Helsingfors också. Och där stod det att en arbetsgrupp vid inrikesministeriet vill förbjuda det så kallade professionella tiggeriet. Här har vi kanske roten till det onda. Att tiggeriet är professionellt. För professionellt, det betyder ju att de lever på det. Nej, men fy fan. Jag kan acceptera tiggeri som hobbyverksamhet. Att man gör det för att man älskar det. Men så att tigga för att klara livhanken, det känns inte äkta. Sånt cyniskt jävla skittiggeri. Så det är det här som vi måste förbjuda. Tack ska ni ha.